Jag hälsar just dig. Ja, kära tittare och lyssnare. Vi har Tobbe Karlsson här på tråden. Grattis till en bra match, Tobbe. Det här inslaget görs i samarbete med WIP VIP, Emissious Productions, Kompani 56, Skylt och Dekor. Tobbe, som jag såg matchen, så första 6-7 minuterna, det tycker jag vi har mer chansen vad de har. Och sedan resten av första perioden har de mer puck, men vi tvingar dem att göra dåliga avslut utifrån kanterna. Ja, ja. Jo, det känns så. Det känns som att vi överhuvudtaget, de första 7 är det väl det bästa, men sen växer vi in i matchen och delar både andra och tredje perioden, tycker jag. Så att, när vi är nöjda med prestationen i match, det är en lite vädermätare. Vi vet ju att det ska bli ett topplag och vi står ju upp. Absolut nöjda. Ja, ser man till chanserna i matchen, Tobbe, så har vi minst lika många. Jo ja. Ja, det är jämnt, det kan flytta hur som helst. Det är absolut jämnt. Så vi har en bra match. Vi gör det som vi kan ta med oss. Det är andra och tredje perioden som ni är mest tillfreds med, om vi ska säga sammanfatta det. Ja, om det helhetsmässigt får man väl ändå säga det. Sen håller jag ju med om att de första 7 är riktigt bra. Men om man ser perioderna i sin helhet så är det ju andra och tredje. Ja, jag är jättenöjd med den här matchen också. Jag vill bara ställa en fråga som jag sett att diskuterats flitigt på Twitter här efter matchen. Det är varför vi tar med burskydd i år. Är det något som vi kommer göra som är lite av filosofin med den nya hockeyn vi har nu? Eller är det bara tillfället här i träningsmatcherna? Nej, jag tror att när en börjar prata om det här så blir det en sanning av att det finns. Jag vill inte påstå att det är mycket, mycket mer. Men däremot så blir det ju i varje byte man gör så blir det ju många gånger automatiskt. Framförallt i andra perioderna blir det eftersom man har långt i båset och sånt här. Och det kan jag hålla med om att de blir det mycket förut. Det blir det. Men det är ju, de tankar ju inte att vi ska söka upp det. Typ i ett absolut inte. Tobbe, tack för svaret. Är det någon spelare till sist som du vill framhäva lite extra idag? Ja, jag måste ändå framhäva Galbraith lite extra, det måste jag göra, för han gör några riktiga idioträddningar. Precis som Modix gör i Karlskoga, det är två riktigt bra målvakter på banan idag. Absolut, sen tycker jag... Annars tycker jag kollektivet är jättebra. Ja, jag skulle vilja lyfta fram även Linder idag. Ja, han är bra, men jag ser att han är lugn med pucken och så här, men... Absolut. Ja, då ser vi fram emot matchen i Kallinge och hälsa Pelle och alla grabbarna och säga att det var en jättebra match. Ja, men. Ja. Tack så mycket, ja. Tobbe. Tack. Tack. Hej. Tack, Tobbe.